Nåväl, jag är här. Det finns ingenting. När vi har sovit så känner man i kroppen, nu har jag sovit, va? Och har jag varit avsvimmad så känns det också i kroppen att jag var av, att jag har svimmat. Jag vet, jag har gjort båda delarna, jag vet hur det känns. Va? Men det här är ingenting av delarna, det var tomt. Men att du släcker lampan och tänder den i nästa steg liksom. Man släcker tänder. Och under den lilla glappet så har det gått och fastnat med ett par, tre timmar ibland. Men för mig, jag har ingen tidsupplevelse alls. Inte alls? Inte dugg. Vad är det för dig? Inte alltså? Skvatt. Bara... Jag har tuppat av en sekund. En sekund? På 30 år har Sture inte ett enda minne av vad Ambres sagt. Eller vad som hänt när han varit i Stures kropp. Han har själv, kan man säga, aldrig mött Ambres. Vi får filma Ambres 18 gånger under 1,5 år. Och för att få olika stämningar placerar jag honom i olika rum. Eller tempel som han själv kallar det. Från minusgrader kyla utomhus. Jag välsignar detta tempel. Och den som befinner sig här i... Till brasvärme inne. Jag ber också Ambres se in i kameran. Då tittar han in i den svarta kameralinsen i 2 timmar utan att flacka med blicken. Samtidigt som han talar helt fokuserat. Det mest professionella förhållandet till en kamera jag mött. En erfaren filmskådespelare behöver flera dagars repetition för att få till en sån tagning. Så kanske också jag skulle bli stängd. Ambres talar om allt mellan himmel och jord, så att säga. En morgon frågar jag honom om kärlek. Han kommer då in på vad han kallar den totala kärleken. Lika oberörd av regn som av knott. Ni kan känna den som ett bakgrundsbrus. När någon säger till er, jag älskar dig. Och ni känner att den har gått förbi en gräns. Jag talar inte om den subjektiva kärleken. Utan jag talar om en gränslös kärlek. Och ni känner det. Då blir ni berörda. Då är det som ni blir speglade in i er själv. Och ni reagerar så som en inre gråt. Och ni vill omfamna den som uttalade den här kärleksförklaringen. Det kan vara en total främling som kommer förbi er. Bara med en hand, med en blick, med en gest visar sin kärlek. Det behöver inte uttalas med ord. Utan kan lika gärna uttalas såsom en handling. En varm hand, en varm blick. Att ni blir sedd, accepterade. Att ni inte är utanför. Om vi skulle förklara den totala kärleken så är det nästan omöjligt att med ordens hjälp förflytta oss till det tillstånd som den totala kärleken har. För då har vi börjat att spalta upp den
Då har vi börjat förmänskliga den. Och så fort vi börjar förmänskliga den totala kärleken, då har vi inte kontakt med den längre. Vi kan bara uppleva den och vi kan svara mot den. Ni bär den, jag bär den, alla bär den. Det gäller att kunna öppna sig för den. Att det kan väcka, så att säga, era inre strängar till att vibrera i samklang med den totala kärlekens harmoni. Då lever också ni i den. Kan ni då tänka er om hela denna värld skulle kunna leva i samma samklang, finnas i samma harmoni? Vad skulle då ske? Vad skulle då ske? Det skapar mjukhet, det skapar närhet, det skapar öppenhet, det skapar fred, frihet, närhet mellan människor. Vapen skulle läggas ner, för man angriper ju inte den man älskar. Den totala kärleken talar inte om att jag ska lära känna den. Den totala kärleken känner. Och ingen kan säga, jag står utanför. Alla står innanför denna fantastiska skapelse. Oavsett vilket plan vi nu än befinner oss på. På mitt plan eller på ert plan. Så är det samma kärleksprincip som genomsyrar. Låt oss återupptäcka den. Ni bär på den redan. Det gäller bara att återfinna den. Jag älskar er. Mer än vad ni förstår. Men inte subjektiv kärlek. Sture har flera gånger vaknat upp kall och genomvåt för att Ambres slängt av sig regnkläderna. Han tycker att de hindrar honom att uppleva regnet. Sture har sagt till oss att dra över huvan på huvudet om det började regna mycket. Skulle det vara bättre, tycker ni? Hatten behövs vi kanske inte. Jag känner mig instängd. Tack, älskade vän. Meningen med livet är att människan någon gång ska vända sig inåt mot sig själv och höra på den finstämda rösten som talar till dem. Som säger, för att känna dig själv måste du söka ditt upphov. Varifrån kom du egentligen? Vem skapade ditt medvetande som är så subjektiv och som så starkt utestänger den stilla inre rösten? Vem är det som överröstar den? Jo, jaget. Var kom jaget ifrån? Jaget formades utav den värld som jag befann mig i. Om du tar ett nyfött barn från en familj som är kristna och placerar det i en muslimsk familj, så kommer detta barn att utvecklas till en muslim. Och tvärtom, om en muslims barn läggs i en kristen familj. Det vill säga, människan formas ur sin miljö.